när vi har torkat så. Kan du bara stoppa ner tårna lite i vattnet. Men det är viktigt att man känner först att satte det torrt. Ja, det är torrt. Kan du stoppa ner fötterna stund och sen räkna till 20. Så nu 20, då tar du ut fötterna och låter fötterna torka lite. Medan du gör det kan du hälla ut allt vatten. Lite spargrejer som du kanske vill använda någon annan dag, kan du lägga ner de grejerna i en, vad heter det, den skålen du använde och så. Oj. Så i nästa video blir det hur hur jag tycker resultatet vart. Men dock då måste jag mina fötter torka. Så vi har så.